klockan är 21:57. Det är lördag den... Måste jag kolla. Det är lördag den 14 april. Klockan är 21:57 som sagt. Jag ska prata med en kompis idag. Eller min dag. Nej, jag bara ska säga 21:58. Och hon är därifrån i alla fall. Min kompis heter... Jag får inte säga det. Jag fick en parfym av henne här. Så har jag fått det här nagellacket. Nagellacket är skitstopp över. Samma sak som parfymen. Men faktiskt, den här stinker kille. Den funkar inte. Ser ni, den är helt trasig. Varför? Kanske så att hon inte ville ha den längre och gav den till jag som att hon lyckades soptunna med mig. Att jag är själva soptunnan. Ni ser spraygrejen där, den är av. Varför ger du mig? Släng dem istället eller köp en ny sån här. Saker som man får ska man inte behöva fixa till själv. Direkt man får. Den här borsten, ja, så det vet själva borststrån. Det är svarta sådana i hela nagellacket. Tack så hemskt mycket. I alla fall. Ska jag prata om? Just det. Jag har vunnit Dream Competition. Jag kan hämta pokalen, priset ska jag väl säga. Ett ögonblick. Ni får spola fram tills jag är tillbaka helst för att, eller, nej förresten det var inget. Jag håller på att ta fram några andra grejer här. Jag tänkte visa amerikanerna. Så, tillbaka till Dream Competition prat. Ni kanske tänker, en del av er i alla fall tänker, vad tusan är det? Jo! Så här ser det ut. Det står Dream Competition där. Milon 2011. Fast, ja. Jag har fortfarande vunnit det. Så ja. Men inte så skönt. Det där. Ja, i alla fall så rätt det tid, men ja. Dream Competition i alla fall. Det här är egentligen inte Dream Competition, men vi kommer på det. Eller jag vet inte riktigt, men vi hade ett litet mini-Dream Competition i alla fall. Vi hade besök. Mina syskon som har flyttat hemifrån kommer och... Och vi får ut ner på våran äng där. Det finns en äng där borta. Bara över vägen i mitt hus.
eller om inte så här, då är en väg här, stor vägen. Och så sen så där är en hel grön äng som går kärn i. Ja, i alla fall. Ja, men ja, i alla fall. Ja, så då borde vi så här springa fotboll typ runt ett träd och tillbaka. Rockring, typ hur många varv det som vann mest. Och så sen så räknade vi ihop alla de pengarna och hade jättekul, liksom familjetävling nästan liksom. Så fick man sådana här priser. Mamma och pappa har vunnit sådana här för, och nu hade de klistrat om de här och skrivit Dream Competition, Milou 2011. Och så sen, jag vann av barnen och av de vuxna vann min syrra Jack. Och ja, jag vet inte vad jag sa det. Min syrra vann i alla fall en sån här där det stod Dream Competition och så hennes namn och sen 2011 också. Så att, ja. Det jag var lite mindre, det jag var 9. Så fick jag lite gamla grejer av min mamma, min syrra och ja. Jag tänker visa lite av dem. Så en porslinhund. Den är faktiskt inte så välgjord, men den är väldigt bra ändå. Den här har varit morfar, så jag fick den då han hade dött, och rensade mamma i hans lägenhet. Och då fick jag och jag och min brorsa lite grejer så här. Så att, ja. Det står Oskar på den här, det var väl farfars släkting eller någonting sånt. Men i alla fall på sin hund. Den bästa saken jag fick. En fågel. Så här. Också, alltså inte världens välgjorda grejer, men alltså de är inte välgjorda om man tänker resten, men de är ändå jättevackra och liksom bara så på natten. En katt i porslin. Alltid i porslin som jag visat nu. Alltså inget är typ välgjort. Förutom den sista grejen kanske lite mer välgjord än de andra. Här står det Nancy, och det var morfars typ släktings mamma eller fru. Det är en jättestor släkt, typ halva jordklotet eller något. Och aporna, nej men eller det är sant. Den här är lite mer välgjord. Den här är så här, de andra som jag kan visa med den här hunden, de var liksom glansigt porslin, ni ser där. Den här är liksom så här, matt. Men jag älskar den. Så där. Och den är lite mer välgjord. Ser det ut som i alla fall. För att den är lite så här, mer sträv. Eller hur man ska säga. Liksom pälsen känns mer. Eller hur man ska förklara det. Så att, ja. Nu till den sista grejen. Har den nu kan få se lite av. Det var den. Det är den sista, men verkligen inte minsta. Den är faktiskt störst av alla grejer. En sittande stor katt. Den är inte så stor, men den är större än alla andra grejerna som jag visade upp i porslin. Den här är lite mer välgjord, för ni ser ränderna här, det är guppbossar. Jättefin. Det är ett skål här, den är ihålig, nej men. Så att,
den ser ut så här, den har gröna ögon. Den är jättebra gjord, för jag vet inte om man ser den i kameran, men de har gjort, för ni vet, allas ögon är blöta. De har lagt in någon speciell liksom färgolja där, så att det ser ut som att det är lite vått där. Så ja, det var det, men ja, jag visar något mer gammalt på filmen. Hejdå!